När våra förfäders bygder växte fram så var det många saker i samhället som knappt förändrades alls. Vi kan gå från bondesenåldern via bronsålder och järnålder och in i medeltid där många väsentliga delar var oförändrade. Indelningen i tidsåldrar som stenålder, bronsålder och järnålder berörde inte allmänt folk. Stenålderns vackra föremål i flinta och exklusiva bergarter var ingenting som vanligt folk hade utan tillhörde de högre skikten i samhället. Samma sak var tveklöst med bronsålder där brons och guld bara tillhörde en liten del av befolkningen, kanske bara 5-10% av de som levde på den tiden. Inte ens under järnåldern skulle järn bli någonting allmänt på gårdarna utan i första hand någonting som användes av krigarna och dåtidens aristokrater, stormannafamiljerna. Det var först efter medeltid som järn blev allt vanligare på våra gårdar. Men då har vi kommit in i Vasatid och stormaktstid och helt andra förhållanden som rådde. Några av de allra största förändringarna som inträffade under forntiden berör religionen. De allra första bönderna hade en väldigt stark förfäderskult. Man dyrkade sina förfäder och hade dem nära in till sig, både i sina tankar men också i verkligheten. Vi kan utgå ifrån att ett mindre antal mumifierades och sparades och hanterades av de levande så att man hade dem ständigt in till sig, både för att kunna rådfråga dem om olika saker men också för att kunna be om hjälp. De här förfäderna var viktiga i många avseenden i deras liv. Och så skulle det förhålla sig under hela bondesenåldern och halva bronsåldern. När vi kommer fram till mitten av bronsåldern, omkring år 1100 före Kristi födelse, så skedde en dramatisk förändring. Inte så att förfäderskulten upphörde helt och hållet, men nästintill. Vi går in i en period som vi kan kalla för brännåldern, när de döda skulle kremeras. Fortfarande gällde det inte hela befolkningen, utan de bortgångna som tillhörde stormannafamiljerna, dåtidens aristokrater. De personerna kremerades så att anden istället skulle följa med röken upp till himlen. Det här är en stor förändring mot tidigare eftersom man uppenbarligen ville bli av med anden och inte ha dem kvar längre. Fortfarande var ett fåtal personer som tydligen blev kvar i varje fall i någon form av förfäderskult, men det var extremt få jämfört med tidigare. De allra flesta som tillhörde aristokraternas familjer kom att kremeras och gravläggas på ett helt nytt sätt. Denna brännålder sträcker sig genom yngre bronsålder och genom hela järnåldern. Men när vi kommer fram till kristendomens början under 900-tal och 1000-tal förbjuds denna sedvänja eftersom kremering är totalförbjuden inom kristendomen vid den här tiden. Alla skulle gravläggas så hela som möjligt på vigd jord in till kyrkan. Allt för att underlätta uppståndelsen på den yttersta dagen vid Kristus återkomst, så att den döde hade kvar sina ben och kunde återuppstå därin till kyrkan. Något sådant var ju inte möjligt om man kremerades. Alltså var kremering förbjuden. Ytterligare en stor skillnad med kristendomens införande var att detta inte bara berörde stormannafamiljerna, dåtidens aristokrater, utan alla i samhället, från minsta spädbarn hos de fattiga familjerna till de rikaste åldringarna i bygderna. Ja, skillnaden kunde inte ha varit större mot det som gällde tidigare. Det finns också en rad andra förändringar som man kan se i samhället. En av dem berör klimatet. Vissa förändringar i klimatet kunde vara högst tillfälliga, kanske bara sträcka sig 1, 2, 3 år framåt och kanske vara en följd av något kraftigt vulkanutbrott eller liknande på Island eller andra platser på jorden som kunde förmörka himlen under lång tid framåt genom alla stoftpartiklar som fanns i atmosfären och skymde solljuset. Det finns berättelser om motsvarande saker som kunde sträcka sig 1, 2 eller 3 år i tid och göra det svårt för alla bönder och odlare. Det var inte vanligt, men det kunde förekomma. Vi känner också till längre tidsperioder där det var svårare klimat. Exempelvis omkring år 450 före Kristi födelse så skedde det en dramatisk nedgång av klimatet. Det var betydligt kallare och den här kylan skulle stanna kvar i 100-150 år innan det blev varmare igen. Men numera så har vi tillförlitliga uppgifter som sträcker sig från mitten på järnålder och till och med ännu längre tillbaka tiden på vissa platser i Europa där vi kan följa klimatets utveckling både sommartid och vintertid, år för år, ända fram till nutid. På så vis så märker vi att klimatet har gått i vågor.
Det finns perioder som är varmare och perioder som är kallare. Och ibland kunde det vara extra varmt eller extra kallt. Och sen kommer långa perioder med varken värme eller kyla utan bara någon form av genomsnitt. Något som däremot bara påverkade aristokraterna, de förnämsta, rikaste i samhället, jordägarna. De 5-10-15% som ägde all mark och jord och boskap och styrde och ställde, var krigare, upprätthöll kontaktnät och kände till vad som skedde ute i Europa. Ja, hos de här människorna skedde det flera stora förändringar. De drabbades ett par gånger under bondesen ålder av mycket stora förändringar i kulturen, men det berörde knappast vanligt folk. Likaså under bronsåldern så var det ett uppsving utan dess like, när enorma rikedomar flödade upp till Skandinavien i form av brons och guld. Våran bronsålder här i Skandinavien är betydligt rikare än österut och västerut och visar att vi hade nära kontakter med Grekland. De här handelskontakterna kom att vara i ungefär 1000 år innan de plötsligt upphörde. Därefter sjönk Skandinavien in i en period som är nästan fyndtom. Och det är först med kontakterna med romarriket flera 100 år senare som kulturen går uppåt igen och vi märker av dessa aristokrater på nytt. Men det skulle dröja ytterligare några sekler fram till bildandet av det gotiska riket och deras krig mot romarriket under 400-talet framför allt, som stora mängder guld skulle föras där nerifrån raka vägen upp till Skandinavien. Återigen så fick vi en rikedom här som påminner om bronsåldern. Men den här var kortvarigare. Vi kan tala om cirka 100 år med en extremt guldrik period där det inte finns något att jämföra med, varken före eller efter eller andra platser i Europa. Med guld så föds det ofta avundsjuka. Och läser vi de gamla sagorna så berättas de om olika herrkungar som for omkring och slogs och ville ha rikedom och makt. Följden blev tydligen total förödelse i många bygder. Det finns husgrunder på Öland och Gotland i ganska stort antal, vilka är lätta att påträffa tack vare att man byggt husen med stengrund. När man idag gräver ut de här så finner man undantagslöst att de blivit nedbrända under 500-talet. Den period som var allra mest orolig i hela Europa, inte minst här uppe hos oss i södra Sverige. Vi finner spår av dessa skövlingar runt hela Östersjön. Det finns berättelser om krig med Sveakungen och många andra runt omkring. Vi vet att det skedde många häftiga angrepp mot Sverige samtidigt som vi deltog i färder utomlands. Bildandet av England, eller grunden till England och de 12 fristående rikerna i södra England som sen slog samman, hade också en härstamning tillbaka till södra Skandinavien och nära kontakten med kungahusen i Danmark och Sverige. Ja, för stormannafamiljerna så skedde det många sådana här förändringar av skilda slag. Men för de vanliga bönderna, herdarna, så gick livet långsamt vidare utan några större förändringar alls.